Hej och välkomna till min kanal och dagens video. Idag tänkte jag göra en unboxing igen med er. Jag har fått hem många nya paket. Jättemycket spännande att testa framöver. Så jag tänker att jag bara kör rakt på och börjar öppna paket. Det första paketet, det kommer från Kicks. Och då har jag bland annat köpt en duo här med två stycken sminksvampar helt enkelt. Vi har en liksom så här traditionell sminksvamp och så har vi den här som är sån fibersvamp, vad man ska säga, mikrofiber är det väl, som i alla fall gör att den här svampen suger inte upp lika mycket produkt som en typisk svamp ofta gör, så att det blir lite mer ekonomiskt faktiskt, för man behöver inte ha lika mycket produkt. Så om man då använder den till exempel foundation, så räcker med ganska liten mängd till att då bara fördela i hela ansiktet. Jag har de här sedan innan, tycker att de är helt otroligt bra och också väldigt prisvärda. Tyvärr så har mina katter lekt med min sån här svamp och tog ganska mycket på den, satt klorna i några av dem, så ja, den har fått bli en kattleksak helt enkelt. Så till och med katten tycker om den. Det var dags att köpa påfyll till mig själv. Och så har jag också en duo här, den här kommer från Budgie. Jag glömde förresten att säga att svamparna är från Flair, men jag kommer länka allting här nedanför ifall att du lättare vill hitta fram till någonting. Det här är ett av de bästa produkterna jag någonsin har testat för att få massa fukt till läpparna. Och då pratar jag om den originala lip treatment, men så är det ytterligare en i det kitet som är på precis samma sätt lika återfuktande ska den vara, men den har en liten rosa färg. Så att om man önskar lite mer festlig läpplook helt enkelt, så kan ju den också passa. Och sen så har jag från MAC en nyhet, det här är väl deras vinter- och julkollektion. Den här heter Shade Shifter Duo Chrome Eye Shadow och jag har den i färgen Perplexing. Många är den här. Jag tänker att vi ska swatcha den här och se om en gång. Jag såg den här, jag tror faktiskt att det var i Daisy Beauty Magazine som jag såg den här. Jättefin förpackning som sagt. Och ännu finare insida, alltså se den här. Det här är bland det finaste jag har sett. Känns väldigt krämigt. Den ser ju helt otroligt, otroligt fin ut. Så den här ska jag verkligen testa och göra en liten fin, ja men, julsminkning med. Så det var då paketet från Kicks. Nästa paket, det är ett pressutskick från Aula Beauty. Och då har jag fått en favorit hos väldigt många som jag har haft lust att testa länge. Och det är Benton och deras Aloe BHA Skin Toner. Så det är alltså en toner som innehåller bland annat BHA-syra. Och som ska då motverka men orenheter och bara göra huden otroligt fin och fräsch. Och så innehåller den också aloe vera bland annat då. För att det ger massa härlig fukt. Så att, och också hyaluronsyra faktiskt och lite snigelsekret. Så den ska i alla fall vara jättebra om man sliter med lite orenheter men också ge fukt samtidigt. Så den ska inte alls torka ut huden. Så den här kommer jag definitivt testa snart, för den har jag då, om jag har hört otroligt mycket gott om den, för jag som säger att det är det bästa de har testat. Så har jag från RMS Beauty, så har vi deras Revolve Radiance Locking Primer, så alltså en primer som ska ge lyster. Och den ser ju supersnygg ut om man ser på den här förpackningen, spännande. Också från RMS Beauty så har jag deras Master Radiance Base i färgen Rich in Radiance. Jag tror att det är en basprodukt i alla fall som ska ge massa lyster under en foundation. Så jag ser alltså att det är en basprodukt här och en jättefin liksom rosé-guldfärgad spatel till, så att det blir hygienisk som man använder det här. Men jag måste då läsa mer om vad det här faktiskt är för någonting. Ska se. Det står att det är en basprodukt bara som ska ge massa lyster och som kan användas på egen hand eller med en foundation. Så spännande. Ska jag testa den också såklart. Nästa produkt från RMS Beauty är deras Unpowder. Så det är alltså då ett puder antar jag som också ska vara fint ihop med resten av sminket. Så här ser den ut. Så det är alltså ett löspuder. Spännande. Antar att allt det här kommer att vara jättefint ihop. Jag ska i alla fall definitivt testa det. Jag har lite annat från RMS Beauty sen innan också. Sista produkten är deras Mini Luminizer Squad. Nej, Quad. I färgen... Den heter bara så förresten. Mini Luminizer Quad. Så en liten palett med fyra olika highlighters. Så det här är alltså fyra stycken kräm highlighters. Ser ju riktigt fina ut.
Och så är det en spegel upp till, så det är jättebra. Men den här ska jag absolut testa den också. Så jag har lite roligt att testa från RMS Beauty helt enkelt. Nästa paket kommer från Sephora. Och då har jag köpt Glowish och deras Cheeky Blush Powder i färgen 01 Healthy Peach. Jag har en lite mörkare blush, alltså samma Glowish blush. Men den här är då mer persikofärgad. Låt oss se hur den här ser ut på insidan. Det ser ju verkligen så klassiskt persikofärgad ut. Tänk att det kan vara jättefint. Det är en färg som jag typiskt går för. Den andra som jag har köpt, den är lite mer bärtonig kan man säga det. Ja, men ser lite ut som mörka bär helt enkelt i färgen. Så jag ska absolut testa båda två. Jag har bronsen sen innan som jag tycker jättemycket om. Så därför har jag då köpt två stycken blush också. För att jag tänker att de är säkert lika bra de också. Sen har jag köpt från Huda Beauty. Deras... Oj, det var väldigt mycket namn, men jag tror att den heter Legit, kan det heta det? Legit Lashes i färgen Extreme Black. Det är i alla fall en mascara. Ja, den här är en miniversion då, de har den i full size också. Men det är med två olika borstar. Den ena ska böja fransarna och ge massa längd och den andra ska ge mer volym. Så den här duon ska också testa snart. Sen så från Makeup Forever så är det deras Brow Fixer. Så en brynprodukt helt enkelt. Det är väl en bryngelé liksom. Spännande. Älskar Makeup Forever-märket. Väldigt, väldigt lyxigt. Och den här var för övrigt på rea så därför passade jag på att köpa den. Sen då så har vi Silk Balm från Huda Beauty. Så det är alltså ett lippenbalm som har en otroligt, otroligt snygg förpackning. Det var det som var från Sephora. Nästa paket, det kommer från Skin City. Och det här är också ett pressutskick ska jag säga. Dels är det deras face towel, så ansiktshanddukar, alltså för rengöring. Det är jättehärligt, superbra. Sen så har vi också deras ceramide body butter. Kommer vara perfekt med ceramider, också till kroppen nu på vintern när man har torrare hud. Dessutom så har jag fått deras first concentrate daily face serum. Det här tror jag är med... Precis, niacinamider och vitamin C bland annat. Ska ge massa härlig lyster och motverka stora porer. Ah, sen har jag fått sån Skinny Me Project, deras Rich Emulsion. Gud vad roligt, för att det här är ju deras ansiktskräm. Och den här har precis tagit slut. Och så har jag fått påfyll på den tydligen, så det är kul. Väldigt bra timing, för den tog slut för max en vecka sedan. Dessutom så har vi deras Shower Power Peel, så alltså en duschpil till kroppen. Också jättebra för att få bort all den torra döda huden, så att man då kan lägga på fukt på en fräsch hud. Också deras Mellow Balm Cleanser, den här har jag faktiskt sen innan, men det är en härlig balmrengöring på tub, så väldigt väldigt praktiskt och härligt. Deras hårband har jag också, men det är väldigt smidigt så att man liksom inte blöter ner håret allt för mycket när man gör sin rutin. Den sista produkten som jag nästan är mest nyfiken på, det är deras Milk Moisture Toner. Alltså en toner som ska ge massa fukt. Jag har hört så många bra som älskar den här så att den ska bli jättespännande att testa. Så jag kommer definitivt testa de här produkterna otroligt snart. Vissa är ju som den här ansiktskrämen en favorit sen innan. Det andra blir nytt, men hör så mycket bra om det, så jättespännande. Så har jag själv lagt in en liten beställning från Skin City, för det är nämligen så att det finns en produkt som jag inte klarar mig utan nu, som jag har gått igenom så många. Och det är Make to Make, och deras concealer. Deras Ceramide Concealer, så ni ska få se den produkten som jag har hemma nu. Alltså det är liksom så otroligt lite produkt kvar här på kanterna. Så jag blev stressad och kände att det spelar ingen roll om jag missar någon bra rea eller någonting. Jag bara måste köpa påfyll nu. Så det är alltså det jag har gjort. Jag har köpt påfyll på Make to Make och deras Ceramide Concealer i färgen N3. Som är en perfekt färgmatchning för mig. Världens bästa concealer, speciellt de dagar som är de flesta dagar när jag har väldigt lite smink. Så brukar jag bara ta den där lite grann närmast näsan, när man kan vara lite så här blålila nästan för att man har lite blodådror där. Men också bara lite grann vid... de här ringarna, påsarna man har under ögonen. Så ja, under ögonen. Och så kanske lite runt näsan, för att jag brukar vara lite så här små röd där. Så ser man genast fräschare och piggare ut. Jättehärlig återfuktande concealer.
Sen så har jag ett jättestort och tungt paket från Lyko. Och i det paketet så låg den här Magic Maker som är en jätte lyxig box till super bra pris. Man får massa produkter som är värda hur mycket som helst, men kostar väldigt väldigt lite. Jag tror att det är 399 kronor som den kommer att kosta. Jag kommer i alla fall, ja, men kommentera allting här nedanför. Jag kommer sätta in priset här och så kommer jag dessutom länka den här nedanför så att ni ska kunna få tag i den. För att det är en helt otroligt prisvärd box. Så bara se på insidan här, det är liksom guld, så lyxigt. Och sen har vi jättemånga härliga produkter. Vi har bland annat Ofra och deras highlighter i färgen Glow Glazed Donut. Det här är en av de mest kända highlighter som finns på marknaden skulle jag vilja säga. För att den ger riktigt intensiv, poppande highlighter-lyster. Så det är en favorit sen innan. Vi har Lyko och deras On The Glow Setting Spray. Dewy finish. Jag har bara testat den som ska ha en matt finish, men den är jättebra. Så den här ska bli superspännande att testa den också, som då ska ge lyster. En annan favorit är Clinique och deras High Impact Mascara. Den här mascaran är också en av de bästa jag testat. Ger massa fin volym, jättebra. Vi har X-Lash och deras Carbon Black Eyeliner. Deodoc och deras Daily Intimate Wash. Glöd från Sofia och Lise och deras Ultra Hydrating Sheet Mask. Så en mask som ska ge massa fukt och lyster. Så har vi Björk och deras Forma Torrschampo. Jag är väldigt spänd på den här för att jag går igenom ganska mycket torrschampo. Jag tycker att det är super smidigt om man inte vill tvätta håret varje dag. Så den ska också bli spännande. Så har vi Lyko, deras egna märke alltså, och deras Repairing Shampoo för Dry and Treated Hair, alltså mitt hår. Maria Åkerberg, ser ut som att det är ett läppstift. Ska absolut ta och se mer på den här. Bioderma, ett av mina favoritmärken. Det här är deras Soothing Micellar Cleansing Foaming Gel Face and Eyes. Så det här ska alltså vara en ansiktsrengöring för sensitiv hud. Toppen, alltså deras rengöringar är ju verkligen otroligt bra. Hudvård generellt, men det är väldigt, väldigt milda och skonsamma produkter som passar alla hudtyper. Så härligt. Så har vi Happy Crazy Mine Sweet Treatment Color Protection Complex. Ser ut som att det är någon hårmask för färgat hår. Precis, djupverkande inpackning som bygger upp återfuktare och stärker hårets struktur. Innehåller organ och macadamiaolja. Låt verka i 5 minuter och skölj. UV- och värmeskydd, perfekt för färgat hår. Alltså mitt hår, jag är ju naturligt blond. Som ni kan se så är jag inte blond just nu. Så kommer passa mig så otroligt bra. Och så också Repairing Conditioner. Så helt otroligt bra. Jag kommer inte exakt ihåg vad den här är värd, men kommer kommentera allting här nere för jag kommer skriva mer information. Men 399 kronor för allt det här och bara den här highlighten är ju värd nästan det priset. Så superbra box om ni ser efter en julklapp till någon som ni känner, någon i familjen, en vän eller liknande. Så det var alla paket för den här gången. Väldigt mycket spännande både för kropp, hår, ja men ansikte, smink, verkligen gott och blandat. Det kommer komma upp många videos här framöver. Så missa inte det utan håll utkik efter lite nytt spännande material. Och så hoppas jag att ni har tyckt om min video och att vi syns igen senare. Hejdå!